Hallå juridikvänner, vi ska prata rätt över gränserna, eller internationell rätt som det också heter. Och det här är superkomplexa svåra saker, så vi gör förenklingar i den här lektionen. Och förenklingarna räcker gott och väl till en grundkurs, tycker jag. Ni får läsa vidare också för att fördjupa er mer givetvis, precis som vanligt. Vi tittar på folkrätt, Europarådet, EU-rätt och internationell privaträtt lite extra. Börja med en introduktion och fundera lite kring juridiska grundtankar först och främst. Ska gå igenom två stycken sådana, lite repetition, men de är viktiga för att förstå resten av den här lektionen. En sån juridisk grundtanke är att brott mot på förhand uppställda regler leder till sanktioner. Eller juridisk påföljd. Man kan säga att bryter man mot en lag så följer en viss juridisk påföljd. En huvudprincip inom juridiken. Det här kräver ju att det finns någon form av auktoritet som kan utkräva ansvar. Alltså både då döma och sen verkställa påföljderna. Och det här är vanligen en stat, ett land, till exempel Sverige. Juridiken är nationell och gäller inom varje stats gränser. En annan sån där juridisk grundtanke då bygger på att varje stat är suverän, säger man, självbestämmande. Ingen annan stat kan bestämma över Sverige. Det är en huvudprincip. Två viktiga juridiska grundtankar som vi ska ha med oss för att problematisera den internationella juridiken, för att förstå dess problem. Och problemen uppstår främst i mötet med andra länder givetvis. Alltså vi vet att vi lever i en mer och mer globaliserad värld. Och då kan vi också tänka oss att eftersom juridiken i grunden är nationell så uppstår det vissa prövningar när den tvingas bli internationell. Och det är detta vi ska fundera lite kring här. Och jag tänkte att vi ska fundera utifrån tre frågeställning här. Första, hur kan omvärlden påverka hur människor behandlas i en enskild stat när den traditionella juridiken har som utgångspunkt att varje stat är suverän, självbestämmande? Ja, hur kan vi i Sverige påverka hur människor behandlas i Irak exempelvis? En viktig fråga att ha med sig. En annan fråga, den handlar om en global marknad, alltså handel över gränserna. Och hur kan vi på en då allt mer global marknad arbeta för att sudda ut handelsrättsliga problem och hinder som följer då av just det här att varje stat är suverän? Alltså den nationella lagstiftningen ställer ju givetvis till problem när vi ska handla över nationsgränserna. Och en tredje fråga man kan ha med sig är hur kan jag som konsument veta vad som gäller när jag handlar på den internationella marknaden? Alltså konsumentperspektivet då, inte nationsperspektivet på det sättet. Svaren på de här frågorna finns i det som vi då kallar för internationell rätt. Inte oproblematiskt ska vi se, men man kan finna en del svar i alla fall. Och vi kommer dela in internationell rätt i folkrätt, EU-rätt och internationell privat- och straffrätt. Man kan göra andra indelningar, men det är så vi gör här. En kort introduktion. Vi kör igång snart med alldeles mer här.